killarna här? Om jag kan. Vi har på dragspel en nej. Bo Töreskog. Han står någonstans här. Ja, nej, det är han som spelar trummor och han heter Söreskog. Men förlåt. Sen har vi Stig Österlund på bas. Och Roy Feldhusen i Göteborg på dragspel. Och vad heter du? Roland. Vad säger han? Ja, jag kan inte höra vad han säger. Men han heter vi tar det här. Vad är Losterberg? Roland Lossberg. Yeah. Och så ut på kanten så står han, den världsberömde Arnold. Ja. Ja, måste du titta på lappen nu? Jag har ju körglasögon på mig så jag kan inte se. Nej, jag kan inte tala. Ja, vi säger bara Arnold och så har vi Gunnar Kato här bakom mig. Och vi tackar de hopaplockade gubbarna för denna hårt svängande underhållning. Trevligt! Välkomna tillbaka! För nu ska vi raskt göra ett byte här på scenen igen. Och då ska vi se vilka vi möjligen kan...